Och så har du ducka, rulla in. Men sätt jabb en, två först. Att jag kan förmedla någonting som betyder någonting till andra ungdomar, killar och tjejer. Att jag kan förmedla någonting, någon kunskap eller ja, ett hantverk. Att förmedla det vidare, det känns meningsfullt. Så det känns meningsfullt för mig att jobba med boxning och att vara tränare. Jag har kört platser med Valle två ronder cirka. Tonton fortsätter skugga. Och sen kör ni fyra ronder. Valle och Tonton. Man jobbar ganska så tätt. Ganska så intimt med en boxare. Man kommer under skinnet på en boxare egentligen efter en tid. Så att de som fortsätter att träna boxning, de blir ofta fast. Då är man fast på något vis. Positiv bemärkelse. Och man får så mycket tillbaka som utövare, som aktiv. Från en tränare som engagerar sig. Det går inte att vara bara lite halvjummen som tränare i boxning. Utan man måste gå fullt ut för att det... Ja, annars blir det inte resultat. Och då vill man inte hålla på när man inte får resultat. Det gör för ont att vara tvåa i boxning. Innan han slår Tonton. Innan han slår ska du stega. Det är äkta känslor in i en boxningsring. Är man rädd så går det inte att dölja att man är rädd. Och kämpar man på fast man är rädd. Så syns det också att ja, den här boxaren, killen och tjejen kämpar på ändå. Och då blir man accepterad på något vis. Att man gör sitt bästa. Alla som gör sitt bästa blir accepterade. Sen spelar det ingen roll om du vinner eller förlorar vissa matcher hit och dit. Det här med äktheten med att man... När man ser killar och tjejer som gör sitt bästa hela tiden och inte går omkring och kör någon mask eller håller färgen, för det kan man inte i en boxningsring. Då får man en närhet och den närheten tror jag är någonting man uppskattar väldigt mycket, för det är inte alltid man får det ute på stan, ute på gatan eller i plugget eller på arbetsplatser. Ja, i en boxningsring kommer man nära varandra tack vare att det går inte att dölja, det går inte att maskera vad man känner och hur man själv är i en boxningsring. Så man kommer nära människor, den närheten tror jag man, den tycker man om. Ja, jag ska. Vi kallar det ringens blå hörna. Letten Sergej Volodin. Det är viktigt att vara lugn, att ha koll på läget, att man ser till framförallt att boxaren har rätt anspänning, har rätt grad av nervositet och av vilja. Inte för mycket vilja, inte för mycket nerver. Men det måste ändå finnas där för att ha alla sinnen på helspänn. Och därmed ropar vi in till ringens röda hörna. Kvällens stjärna, Örebros egen Kamran Kapileja. Vissa måste man ju vara väldigt, kanske ha en aggressiv ton mot. Alltså inte fientligt aggressiv, men en offensiv ton mot. Medan andra måste man vara mer försiktig med och kanske dämpa ner, kyla ner och ha en lugnande inverkan. Så på så vis måste man vara människokännare för att veta hur man ska balansera sitt eget agerande, sitt eget snack. För att få ut det optimala, för att få ut det mesta möjliga från boxaren på en minut. Ibland kan det handla om liv och död i boxning. Och då är ju tränaren väldigt viktig. Att inte släppa ut sin boxare om man känner att nej, det här går inte, det här fungerar inte. På så vis är det väldigt viktigt. En fotbollstränare kan släppa ut sitt lag till andra halvlek utan att tänka om det är liv eller död. Men en boxningstränare
kan inte alltid släppa ut sin boxare, för att det kan vara ett misstag som man kommer ångra resten av livet. Så. På så vis är en boxningstränare viktigare. Men idrott är idrott, så att om vi pratar träningslokal, om vi pratar amatörboxning, då är det som alla andra sporter. Men när vi pratar proffsboxning, då kan det vara så som jag sa nyss. Sen kan man alltid diskutera att det är för lite ronder. Man får ju bara boxa 4 ronder. Men det är ändå bättre än hur det var tidigare. Men visst, om vi ska fortsätta med 4 ronder i Sverige, då kommer det bli problem för proffsboxningen ändå. Men det är jättebra att vi har fått in i alla fall proffsboxning och kan köra på. Så får vi i Sverige visa lite grann vad vi kan med vad gäller arrangemang, och boxarna får visa vad boxarna kan. Tränarna indirekt via boxarna får visa vad tränarna kan. Så får lite grann upp till bevis. Och när vi har bevisat det, då kan vi gå vidare och kanske höja antal ronder och när vi har höjt våran kvalitet. För nu har vi legat lite grann i dvala och sovit lite grann, proffsboxningsbranschen. Men vi har känt att, eller det har snackats att bara vi får proffsboxning till Sverige, då kommer det bli fulla arenor och allt kommer att bli tipptopp. Men det har visat sig att det är inte så enkelt. Man måste ju verkligen bygga upp en gala och göra mycket reklam. Det är mycket konkurrens från thaiboxning, K1 galor, MMA och så vidare. Så att det finns lite att lära från andra branscher också. Och det är nyttigt för våran proffsboxningsbransch att lite grann landa på jorden och se att det är ingen självspelande piano ändå, utan man måste jobba för att få till det. Kan jag ta ett fint kort på oss här? Kom igen nu. Tack, kamrat. Tack så mycket. Tack, grattis. Tack.